Hej på er bloggläsare. Nu sitter jag i min hall. Och ja, jag är lite morgontrött och min röst har inte vaknat än. Men i alla fall, så här ser jag ut idag. Och jag ska snart bege mig till tåget. Jag ska ringa taxin. Eller ja, jag sitter just nu och väntar på taxin. Så får jag sen ta tåget ner till Falköping. Där jag ska antingen gå eller åka taxi. Jag har inte bestämt mig igen. För att göra min plastic surgery. Så detta är sista gången. Jag får se min näsa. Jag är jättenervös. Men det ska nog gå bra. De är väldigt kompetenta där borta. Tack och lov. Ja, vi får hoppas det går bra. Så kommer jag hem med en ny näsa. Och jag kommer klippa upp detta i olika klipp dag för dag. Så jag hoppas det blir bra. Men vi hörs mer sen. Hallå, just nu ligger jag på kliniken. Jag är osminkad. Oh my gosh. Ja, jag har fått en droppgrej. Och jag börjar faktiskt ångra mig. Eller vad fan ska jag? Här ser ni ungefär vad jag ska bita. Fin det blev, va? Ja, jag vet inte. Jag sitter och kollar på min tv-pris. Så. Vi får se hur det går. Jag vet inte mycket jag kommer orka blogga idag. Så, men det märker vi. Alltså den här videon kommer ni se sen. Inte nu. Men sen. Kul. Ja. Jag hoppas det går bra. Och snart så försvinner jag ur denna dimensionen. Hippar. Så det ser så är jag. Jag vet inte om ni ser det. Men jag har jätteblåslager här. Och så säger jag typ till näsan. Min röst är jättekonstig. Och jag mår jättedåligt redan sagt. Men jag fick sova över för natten. Det var inte bra. När jag pratade med oss första gången så sa de att jag kunde komma hem samma dag. Men nej. Det blev inte så. Så jag fick sova över och jag åt jättemycket tabletter. Jag har hämtat ut nu smärtlindrande från apoteket och någon Alvedon grej eller jag vet inte vad det var det. Så jag har typ sovit förra gårdagen så sov jag typ hela tiden inför operationen och även efter operationen. Alltså idag. Så jag sovit så nu vaknar jag till. Klockan är väl 2-3. Och jag ska gå och lägga mig igen för jag är jättetrött. Jag känner mig jättelat men ja, så är det. Men operationen har gått bra och jag hoppas att det blir jättebra resultat. Jag ska ta av den här skenan. Jag ska bara en vecka så det är ganska långt. Så är det. Ja. Först och främst av. Aj, puss puss. Hej på er. Ja, då är det dag 3 och jag har sovit skitdåligt, verkligen asdåligt. Jag kanske har sovit, jag vet inte hur, jag vaknar typ till och från hela tiden. Jag är jättetorr här och i gommen. För jag kan ju som sagt inte, eller jag kan andas genom näsan. Men det är som andas genom två små sugrör, så små, verkligen jättesmå sugrör. Men det håller på att bli bättre. Tack gode gud för det. Så är det jättetorr här. Ja, som sagt, jag måste ju andas med mun nu i några dagar. Och ja, då blir det följden, givetvis. Men det verkar läka fint. Så det ser så. Nu när jag tar bort den här kompressorn så också. Så jag ska sätta lite bobeltussar här och där så jag kan slippa den där grejen för jag börjar skava. Jag bara. De har ju flyttat näsvingarna. Vi ska till näsan. Och lite sånt. Men jag är faktiskt. Att jag ska säga. Ja, jag är faktiskt så gulslagen. Så jag är mer svullen. Ja, jag är bara mer svullen. Här är jag jätte. Eller jag var jättegul. Och sen har jag fått en salva. Jag har fått tabletter som jag ska äta nu på morgonen. Som lite smärtlindrande. Antibiotika.
Och sen den svalvan som ska ta bort blåmärken. Och det verkar funka jättebra. Så ja. Det är bra. Så ja, vi får se vad som... Ja, imorgon är det onsdag idag. Ja, det är tredje dag. Det är onsdag idag. Och lite senare imorgon ska jag ut och äta mina tjejkompisar. Jag tror jag kommer kunna ha något lättare, typ som en yoghurt, något, jag vet inte. För jag kan ju inte gapa som jag ska. Eftersom att mina stygn sitter här och då var jag inte, vad jag vet, vänta lite. Nej, de har inte gjort något här, utan de har ju flyttat här. Så varje gång jag ler så gör det jätteont. Men ja, det finns ett talesätt sätt på att brukar säga. Ska man vara fin får man lida pin, och det gör jag verkligen just nu, så att... Great. Ja, ja. Jag hoppas ni får en bra dag, så hörs vi sen. Och jag ska ta bort det här gipsgrismojtet också idag. Så. Hej på er. Ja, du och jag lite bättre. Jag får fortfarande jättetäppt. Det är blod i näsan, så ni förstår. Jag har en stor blodklump där. Men det kommer försvinna. På måndag så ska... Skiten bort, stygnen ska bort och ja, det känns väldigt skönt. Den här natten har jag sovit någorlunda bättre, inte jättebra men inte jättedåligt. Helt okej för att vara gårdagen, så att säga. Lite senare idag så ska jag träffa mina kompisar på stan. Jag vet inte hur det kommer gå, men jag mår inte illa eller inte svinfärdig, så jag hade varit det på en hel dag. Så jag antar att det är på bättringsvägen, så det kommer nog gå jättebra, hoppas jag. Det var allt vad jag hade att säga, så hörs vi mer imorgon. Och just det, nu ska jag åka hem till min lägenhet. Jag har bott hos mina föräldrar de närmaste 2 dagar, 3 dagarna eller vad det har varit. För att jag har inte riktigt kunnat... jag är liksom mer än mindre bara sovit, så att ja, det är lite därför. Men nu var jag mycket bättre och jag tror... Jag kommer kunna sova riktigt gott i natt, så det håller vi tummarna för. Så ja, det var allt för mig, så hörs vi sen. Puss! Hejsan! Ja, som ni hör så är jag lika tätt som jag har varit de närmaste dagarna. Och det innebär att jag kan nu andas nästan normalt. Det är fortfarande lite tätt, men alltså... Vad det är som är i min näsa kan ni nästan gissa själv efter en plastikoperation. Så ja... Men jag kan i alla fall andas och jag kan känna smaker och jag kan känna dofter och det är helt underbart. Så idag är det fredag och jag gjorde operationen i måndags. Så om 3 dagar, alltså nästa måndag som kommer nu då, eftersom det är fredag då, så ska han som gjorde operationen ta bort bandaget och kolla till näsan. Ska han ta bort stygnen så ska det börja läka och... Sådär. Det kommer vara lite svullet, men svullen har gått ner. Det är jätteskönt. Och jag ser verkligen fram emot, alltså jag ser verkligen så mycket fram emot att kunna få se någorlunda resultatet. Även om jag typ kan se det ungefär ändå, men den här mokka gängen är i vägen. Så det ska bli jättekul. Igår var jag ute på stan med 2 tjejkompisar och käkade på Thai House. Och det var jätteskoj. Man märkte verkligen att man var själva stans mittenpunkt för att så många blickar jag drog till mig och även lite followers så förstod jag att en plastikoperation är inte jättevanligt i den här lilla staden. Men ja, inte sådana tydliga plastikoperationer som näsplastik är mycket tydligare. Men sånt är det. Så att... Ja, det är bara några dagar kvar med bandaget och sen kommer jag kunna klia mig på näsan. För nu börjar bandaget dels sitta löst och det innebär att svullnaden håller på att gå ner. Så det här har gått jättebra. Jag har sovit, det är den första och bästa natten jag har kunnat sova riktigt ordentligt. Så det känns jätteskönt. Ja, men så hade inte jag säga. Så ni får ha en så bra dag. Så vi. Puss eller puss. Hej på er alla bloggläsare. Så ja... Så är det sista dagen med denna. Jag glömde att göra en video igår, men det är typ ingen större skillnad med att jag kan andas bättre. Jag har sovit jättebra de närmaste 2 dagarna. Jag är fortfarande lite täppt, men
Vi får se om de kan göra någonting åt. Alltså, ja, hoppas de kan ge mig någon salva i någon slag som kan få bort skiten. Ja, vad är det mer som har hänt? Imorgon så åker vi också till Öland. Så jag kommer få ha någon solskyddsfaktor. Och här, jag vet inte om jag berättar det, men här har jag i alla fall stygnen. För de har flyttat in själva näsvingarna. Det var en ganska stor operation. Så att, för en stor näsoperation. Så att jag är jätte... Alltså, om ni kollar så här, jag vet inte om jag ser. Och så ser man lite hur skulpturen kommer bli. Skulpturen, men... Man ser hur det kommer ungefär se ut. Och jag är jättespänd i... Så ja, imorgon så åker jag till Öland. Men först så ska jag åka till kliniken. Så 8:30 imorgon ska jag vara på plats. För att få bort den här skenan. Och därefter ska jag åka till bilverkstaden. Och sen så blir det semester. Inte fel. Men jag hoppas ni får en jättefin dag. Och vi får se hur det ser ut imorgon. Alltså, ja. Där kommer jag klipp efter klipp. Men ja, ni fattar vad jag menar. Så får det så bra. Puss, puss. Hej på alla bloggläsare. Ja, då ska jag få äntligen ta mitt bandage. Och det kliat. Alltså, det är, om ni undrar vem som är piper där så är det Gucci. Men i alla fall, det har kliat som jag vet inte vad. Och det ska bli så himla skönt att se resultatet. Och se hur bra det har blivit. Så nu ska jag in till kliniken. Och sen så får jag se hur min näsa ser ut för första gången. Det känns lite speciellt. Nästan lite euforisk. Men så, vi får se hur det ser ut då. Puss, puss. Hej på er. Ja, då har jag äntligen tagit bort min skena och som ni ser är det jättesvullet här och jag är lite gulblå här. Men alltså shit, jag vet inte om ni ser, men jag blir jävla jättenöjd. Jag är fortfarande lite täppt, men jag är verkligen superduper nöjd. Alltså shit, det är sjukt. Men ja, så här ser min näsa ut nu. Jag är jättenöjd och det var helt klart värt pengarna. Det var helt klart värt smärtan. För nu har jag en näsa att vara stolt över. Så detta är den dyraste kroppsdelen jag har just nu. Så nästa operation ska bli min bröstoperation. Så vi får se när den tar äger rum. Jag funderar på att göra den i december, januari. Alltså nästa år. Alltså december i slutet av detta året eller januari. Vi får se. Det beror på helt och hållet hur... Benägen är på att ha ont. Men jag är i alla fall jätteglad. Och tack så mycket Kosmetik Kirurgi AB i Falköping. Så. Great work. I'm so happy of my new nose. I love it. Oh my god. Puss, puss.